Välkomna till vår kanal Sailing Lyra. Vi börjar vår resa i den historiska hamnstaden Syrakusa där antika ruiner och modern charm möts. Men detta är bara början. Snart sätter vi segel mot Grekland och snabbt byts Siciliens stillhet ut mot öppet hav, dramatiska himlar och vindar som når 40 knop. Så följ med oss på det här episka äventyret som slutar i den vilda, vindpinade skönheten vid Pylos. Och glöm inte att klicka på följa-knappen. Nu kör vi! God morgon på er och välkomna till Syrakusa. Jättekul att vara här. Vi håller på att göra oss lite i ordning här nu och sen tänkte vi ta en liten dag på stan. På en marknad och prova lite lokala delikatesser och se oss omkring. Så det ska bli jättespännande. Det är bara att haka på. Syrakusa grundades omkring år 734 f.Kr. av grekiska bosättare från Korint, vilket gör den till en av Medelhavets äldsta och mest historiska städer. Staden har varit hem för stora namn som den legendariska matematikern och uppfinnaren Archimedes, men också kanske den i Sverige kändaste helgonet, Sankta Lucia, som är stadens skyddshelgon. Cannoli är en ikonisk siciliansk efterrätt som består av ett rörformat skal av friterad deg och fylls traditionellt med en söt, krämig ricotta med olika smaksättningar. En annan siciliansk delikatess är den klassiska streetfoodrätten arancini. Arancini är friterade risbollar fyllda med olika ingredienser och täckta med ett lager med brödsmulor. Hallå på er igen! Det har gått lång tid sedan jag filmade sist. Vi har legat här... Har jag tröjan? Nej, gud, jag trodde jag hade tröjan bak och fram. Vi har legat i Syrakusa i 2 veckor nästan och väntat på det här väderfönstret för att kunna ta oss till Grekland. Och nu är det i slutet på november. Att hitta ett väderfönster som är bra, liksom 3 dagar i rad. Det blir svårare och svårare. Men nu är tanken att vi förmodligen åker imorgon då. Vi har riktigt kunnat vila upp oss ordentligt här i Syrakusa och vi har ätit väldigt god mat. Vi har hunnit fira en födelsedag och turistat. Leo har köpt ett nytt fiskespö så vi har stora förhoppningar nu på att kunna få mycket fisk på överfarten nu då till Grekland. Det är strax över 300 distans och det räknar vi med ska väl ta oss mellan 2 till 3 dygn. Det kommer blåsa ganska lite till en början, lagom på mitten och sen lite för mycket på slutet. Men det ska nog gå bra, hoppas jag.
kommit iväg här och kör precis ut från viken vid Syrakusa. Och ja, siktar, vad blir det nu? Österut. Och ja, tar oss till Grekland. Nej, jag har glömt mikrofonen. Jag får börja om, vänta. Så där istället. Hoppas jag hörs bättre. Vi lämnar alltså viken i Syrakusa nu och riktar nosen österut för att ta oss till Grekland. Vi vet inte exakt vart vi kommer hamna än. Det beror lite på vinden här. För som jag nämnde tror jag för er innan så är ju det lite svårt att hitta 3 dagar i rad här i slutet på november. Alltså, syns jag? Är det för mörkt? Det är väldigt sent på säsongen nu så att det är svårt att hitta väderfönster för 3 till 4 dagar i rad. Antingen så siktar vi på Pyros. Vi hoppas att vi kan ta oss hela vägen till Dokos, vilket är ju dit vi ska. Så att det blir antingen 2,5 eller 3,5 dygn beroende på vart vi åker här nu då. Nu till en början kommer vi behöva åka en hel del motor till att bli förhoppningsvis då perfekta förhållanden imorgon. Och sen kanske då på gränsen till för mycket precis på slutet. Så vi får se lite hur det blir där. Ja, nu håller vi tummarna för fisk här. Helst mahi-mahi, men tonfisk går också lika bra. Så, ja. Hoppas vi... Tack! Lite frysta tonfiskbitar som vi håller på att fiska lite med. Ja, så om vi åker hela vägen då till Dokos som vi just nu siktar på, så är det 450 distans. Det är nästan 100 distans längre än Biscaya. Det känns väldigt skönt att vara på G igen. Vi har legat stilla väldigt länge nu. Så det känns bra att få sträcka lite på sjöbenen igen. Såg ni? Det var en liten sköldpadda. Så himla söt. Jag trodde det var lite skräp först. Jag tittade liksom när det är någonting vi ska väja för. Men så dök den. Jag bara, vad fanken var det? Så var jag lite smart och tog fram kameran. För jag tänkte, något djur måste det ju vara. Hoppas att det syntes. Den var jättesöt. Jätteliten var den. Ja, jag har ju som vanligt gjort mycket matlådor nu då, så att vi ska slippa laga mat under vägen. Så har jag också gjort en meny och satt upp på mikron för att jag ska komma ihåg vad alla lådor är för någonting och vilken ordning vi egentligen ska äta dem. Ja, till lunch kan du få välja på pasta med tomatsås, fläskgryta med ris, grönsakscurry med kikärtor, pizza eller tonfisk med potatissallad.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Och den här var mycket större, den andra var liten. Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Lite vind. Gud vad skönt. Ja, det blåser fortfarande väldigt lite, men tillräckligt för att vi ska kunna motorsegla åtminstone och hålla seglarna fyllda. Så ja, asskönt.
God på er. Eller ja, det är nog inte morgon längre. God morgon för mig. Jag har sovit en liten stund efter mitt soluppgångspass här för en liten stund sedan. Så nu är jag förhoppningsvis pigg och fräsch igen. Det blåser ganska så bra. Ja, det blåser 20 knop ungefär. Vi har vinden rakt bakifrån som ni har sett. Så spirar vi här och kör en liten wing on wing. Vi hade en ganska bra natt. Men vi började få den här plattlänsen vid 11 ungefär och då är det ju redan kolsvart. Så att då väckte jag Leo och så bestämde vi oss för att ta ner storseglet då och bara köra med genon under natten. Så det gick också bra för att slippa hålla på med det här projektet mitt i natten och få upp alla tampar och så vidare. Så att det var nog ändå rätt på slut. Vi kunde ändå köra på i 5,5-6 knop hela natten. Men nu har vi kommit upp i 8 ungefär, 7,5-8, så det är jättebra. Det är alltid lite sådär, man vill inte väcka den andra när de äntligen får sova. Leo har ju ett stort ansvar här hela tiden så jag är lite sådär osugen på att väcka honom mitt i natten. Men ta ner storseglet kan jag inte göra själv. Men han kunde som tur var somna om igen sen så att det var väldigt bra. Det beror på lite vart vi åker, men över till andra sidan bara har vi ungefär 24 timmar kvar. Och fortsätter vi runt udden så har vi väl kanske totalt 48 timmar. Om det håller sig så här skulle man kunna fortsätta. Men det ska både blåsa upp och vrida så att det är möjligt att vi bara går till Pyros då, som är i princip bara raka spåret över. Nu har vi ett problem här. Vi vill fiska ju. Det går ändå i 8,5 ibland liksom upp till 9,5 knop på surfen. Så att nu får man ju typ fisk. Men vi kan ju inte stoppa båten nu när vi kör wing on wing. Så att det kommer vara ett jäkla jobb att få upp den. Eller så går ju liksom linan av och vi blir av med drag och alltihopa. Men nu när vi satt och pratade om det så tror jag Leo ändå blev lite sugen här. Vi ska ta något drag som ett offerdrag så att vi kan kapa linan om det skulle behövas. Men det hade varit lite kul att få fisk. Var inte det där för squid? Ja. Var inte det där som var för squid? Ja. Nähä. Torsk egentligen. Vill du ha fika? Ja, men jag vill ha fika. Vill du ha fika? Nej. Tiramisu? Ja. Om det finns något kvar till dig då. Jag kan inte veta om det kommer vara det. Jag kanske äter upp allting. En tom fisk. Ja, men titta där ja. Nej, det är en mahi.
vinden kom tillbaka. Och det med råge, den dog ju fullkomligt helt oväntat där tidigt i morse. Men nu har den utlovade vinden kommit tillbaka och ett tag var vi uppe i 25 knop ungefär. Nu har det lugnat ner sig något 18, 19, 20 knop. Nu dundrar vi på i nästan 7 knop och vi går till Pyros. Och dit har vi 25 distans kvar. Så att vi är trötta. Det går inte att säga någonting om. Jag tror att det är rätt beslut att inte gå vidare när vi redan är ganska så slitna. Det märks verkligen att det är lågsäsong nu. Prognosen har väl stämt ändå ganska så bra tycker jag. Det var nu på slutet som det har varit lite sådär. Ändå happy campers. Kunnat städa lite och så. Efter lite kaosartat här. Ja, vi ser väldigt mycket fram emot att få lägga oss stilla. Ja, jag har verkligen känt att jag har varit trött och seg på den här resan. Vädret har varit väldigt omväxlande och bara ganska sugen på att komma fram hela tiden. Så jag har också känt att när jag har liksom pratat så här att jag inte har... Fisk, Leo! Eller? Nej. Han säger, det var nog ett hugg, men den gav sig sen. Och jag som precis skulle liksom vara lite så här heart to heart. Ja, jösses hörni, gud vilket kaos det blev. Vi fick en fisk där precis när jag skulle ha heart to heart samtal med er. Och typ direkt efter vi har fått upp den så blev det fullkomligt kaos bröt ut. Det började blåsa 30 knop och höga vågor och vi var ganska förberedda. Vi visste att det skulle komma en jäkla massa vind så vi hade ju revat redan men vi fick liksom ta ner i princip allt. Det var rätt obehagligt men det var inte så trevligt i alla fall. Så jag har inte hunnit göra någonting mer än den här fisken. Den ligger där i en hink ute i citytbrunnen så jag ska göra det nu. Ja, framme i Grekland, det känns jätteskönt. Vi har varit väldigt, väldigt trötta under den här resan så att det känns otroligt skönt att vara framme. Synd att vi tappade mahin, det kan jag gräva mig lite över. Men i övrigt gick ju allting jättebra. Ni får följa med i nästa avsnitt då vi tar oss vidare i Grekland och försöker hitta en vinterhamn. Men nu är det dags för oss att äta mat, rensa en tonfisk och sen sova i en vecka typ. Tack för att ni har tittat. Ha det så bra. Hej då!